Där. Nu tror jag filmar. Här har vi Ängskall på norsk. Ängkall. Och slottegubbe på svensk. Eget ska den ha blommat över. Och så ska det skallra i frökapslarna. När det är dags att slå ängen. Jag tror den här ängen är mogen ändå. Jag har aldrig sett dem blomma. Faktiskt. Mm. Då kan vi filma de vackra blommorna innan vi lägger ner dem. Bra klockor där.